Stefan Gråns, Stefan, vad har du gjutit för typ av mod i ditt lag inför den här matchen? Nej, men sänk axlarna, gå ut, våga spela med pucken, ha kul. Ha kul, ett starkt budskap såklart när man spelar ishockey. Om vi tar lite konkret då, Stefan, försvaret lyfter Jonas som en stark lagdel som inte får så mycket uppmärksamhet. Vad gör ni bra där? Nej, men vi försöker väl att försvara oss med fem. Jag tycker inte att det är någon hemlighet. Har man ett bra försvarsspel så ger man sig själv chansen att vinna alla matcher. Och det är lite det vi har tryckt på under resans gång. Och ger er chanser att vinna gör väl, tänker jag i alla fall, en sån pjäs som Lukas Brauer. Varför är han en kille som ni lutar emot? Jag tycker att han är en av många som vi lutar oss emot. Men absolut, är en fantastisk hockeyspelare med bra vision där ute och sådär. Så att han kan göra det roligt på det sättet. Hoppas att han gör det idag också. Och du som en rutinerad kille med en liten räv bakom örat, har du någon plan för en sån som Holmertz? Vad sa du nu? Att jag har en liten plan för deras stjärna där i motståndet? Absolut, så måste vi se upp med honom. Men samtidigt så tycker jag att vi ska försöka luta oss åt det vi har gjort bra. Spela med pucken och ha farten med skridskorna. Så kanske han behöver anpassa oss till vårt spel. Tack så mycket, Stefan Grån. Så kan jag säga så här att nu, det är...